Alltså han måste seriöst lära sig sälja. Kort, det är bort. Vad ska ni vi dödar han. Jo tack, men jag är inte så snabb. Jaha, så jävla här räcket. Stå inte i honom, stå inte i honom. Vad gör ni? Jävla ägt. Jag kommer motherfucking bot. Eller Isak, sådär. Motherfucking bot. Okej, okej, okej. Uggle. Okej. Ugga, ugglan. Medley. It was all bait. Så jävla ja, bra jobbat. Ja, ni baitade in mig, din punghuvud. Nu har jag gått hela vägen från... Vad fan har du gått topp? Gick du hela vägen från topp? Åh, jag fick assist! Jag älskar dig, Leo! Vi går. What? Va? Hon är där! Åh, du är dålig! Åh, du är för... Vad skulle jag göra om flashade in i busket så jag hade någon vision av du honom? Skulle gått iväg! Fått... Nej, aldrig. Jag blev döda när jag är greedy. Du är fan dålig! Snälla, jag har slutat att flame. Jag sa att du flammar från mig än Ante. Helt aldrig. Nej, men han flammar för det är kul nu ju. Han flammar för att göra dig mad. Ante flammar för han är dålig. The difference is very strong. Men Aga flamar och är dålig. Nej, han är skitbra. Han är faktiskt lite vanskelig. Han är skitbra, jag älskar Aga. Ja, jag vet inte så. Alltså, Ante är också lite bra som typ Rammus ändå, det är fan. Ja, men Aga, jag med farm, så... Ja, men han är fucking support. Ja, men åh. Åh, visst du... Det är därför han har mer assist än mig. Då kan jag säga att jag med farm. Men... Men det är okej att fida som support, men inte som mid. Det är bara min assist, men visst. Nu dödar vi dem. Man får fida när man är support. Vi dödar dem. Jag har 5-1, vi dödar dem. Jag vet inte hur jag fick 5-1, men jag har 5-1. Så vi dödar dem. Ja, för att du fick ju massa... Toaletten! ...när jag gankade. Ja. Oj. Nu är det farligt. Det är farligt, nej. Jag tror Karts SS. Du tror Karts SS, men det... Nej, det funkar nästan så lika i kills. Han är inte SS, han var det absolut. Hur långt når min Q? Nej, Kato, snälla. Min Q når precis utanför här, det är fan nuigt. Okej. Jag måste fan trycka så inte vägen. Vad fan, jag är lite mid hela jävla tiden. Åh, Aatrox! Du campar mid, jävla dåre. Gå in, ultan. Snälla nu, du måste ultan. Inte range. Jag bara slår han en gång. Oh shit. Det är 4v5. Okej, low. Hallå, vänta, jag skojar. Vi kan döda dem. Men snälla, Leo, du ska bara gå in och typ... tanka skiten. Fuck. Yeah! Life. Vi går på dem här bort. De är... Okej, du är jättelow. Men. Fuck. Okej, lifestyle. Just du kan. Okej. Okay. Ja, måste upp, ja. Ja, Kortus är inte här. What the? Hashtag LCS. Jag är död. Ska jag inte alls död? Hjälp mig! Hjälp mig! Jag kommer. Tim! Ja. Jävlar! Alltså, stick! Ja. Vad fan? Nej! Åh, vad är det? Mode. Jag typ laggade lite, så att det kunde inte gå. Nej, jag skojar. Vad är det? Du bara, åh! Så prickar jag hooken. Du bara, åh! Jag prickar namn. Han har typ allt passiv, nej. Vad ska jag göra nu då? Alltså, okej. Du skulle vara så jävla bra jobbat. Ja! Men no shit, att han hade passiv. Jo, men vad fan gjorde du då? Jag skulle få oss passiv och så skulle jag sticka. Ja, för att du kan sticka in att rapporten är okej. Det... Ja. Speciellt när du har Kratos bakom dig. Ja, men jag skulle ändå... Det är inga problem liksom. För att sen... Aj! Bananballe. Bananballe. Best name ever. Sluta skjuta den här kusen, för helvete spank. Nej, jag tänker inte den. Oh, yes.
Dragon! Hela! Jack, ulti! Varför? Jag har inte ulti, jag har inte ulti, jag har inte ulti, jag har inte ulti, jag har 5 sekunder. Vad fick vi den? Alltså, Agan! Alltså, jag kommer. Nej. Är du sånt där passiv nu? Där! Ultan, ultan! Shit, son, the damage, bro. The good. Die, motherfucker. Nej, jag kastar den bakom mig. Hashtag LC. Fan, jag lär ju. Fan, lär ju. Vad fan gör du där uppe? Fuck you, Cartus. Alltså, VV är fan uppe. Man bara springer inte så jävla tanken på typ... Fan, gör du det? Alltså, för helvete. Probably of the week. Vad vi vinner detta? Vad skulle vi inte vinna? För att vi är 4. För att han är fucking off på lacken. Jag vet inte, jag kan kolla på den här videon sen. Ja, just det. Shit, alltså, snacka skit om man bara. Nej, men det är fan alltså, så jävla drygt, helt jävla... Om du säger det, Alex, så du ska försöka få egen vilja. Det hade varit skitbra faktiskt. Band där. Mm. David ska säga det till dig. Åh, no. Nej, faktiskt inte det. Jag har 80 dagar. Jag ulti om snart. Jag ulti om snart. Vad ska jag göra? Vi ska inte fightas. Stick! Åh, du är så jävla kung. Alltså, jag är ändå död. Åh, nej, sorry. Åh, den är död! Nej! Jag tryckte på den. Men det vill sig inte. Jag ser honom på Bales. Tjena, sorg. Du är fan skönt. Det är det att du skrattar och så får du så jävla dålig så du tycker till, men jag ska synda mig själv. Leo. Såg hon av det? Ja. Jag står du det. Nej, jävla tur det. Jag flashade. Kolla, jag var här. Så gick jag in här så stannade hon där. Nej, slow. Alltså, hallå, vänta. Kör topp. Jag ultar. Okay. Var ska ulta? Peka var jag ska ulta. Jag ultar där. Gå dit. Ja, han har pass, du vet. Är det på grejen korthus, tror jag. Fuck! Nej, jag dör inte! Nah. Det är ju... Why you die? Varför jag ska i 6? Det är dålig. Usen ledsen Sandajan. Alla bara alla bara kom in och så pushar vi, okej? Okay? Jag skadar ändå mycket. Alltså ja, faktiskt. Men ja, alltså, jag hade lite ont i halsen så. Just. Ska vi ganska köpa? Vad gör du? Jag skulle säga, jag skulle ta ink. Men nej! Sorry för att jag feedar, men jag är ändå useful. Ja, jag har fått mage. Feedar och är useless. Det är nya metat. Där är den. Jag kommer! Vem ska ulta? Vem ska vi fokusa? Alltså, Kartus gör jävligt mycket. Korthus, fokus korthus. Ja, han är jävligt fed. Och okay. Gär? Twist. Alex, twist, han är öppet. Vad fan kom Alex? Du, jag kommer inte på någon att skylla på sig. Nej, men ska vara en jungler som hjälper. Alex med ljus från Norge. Sad, because it's true. Han. Vi bara står och har blivit typ svinpokade nu. Ja, du skadar ju fan mycket.